Och välkommen till Bamboozle Challenge med Margareta, yay! Vilken bas han har. Ja, det här är då Bamboozle Challenge. För er som inte vet vad det är, så är det jelly beans. De ser likadana ut, men det finns två stycken olika smaker. En god och en äcklig. Fyra stycken faktiskt. That's it! Yes. Här har vi skålar för att spotta ut de äckliga. Vatten, så vi kan. Och här har vi lappar där det står vilken man ska ta. Yes. Och eftersom att jag målade de här små fina lapparna här med tusch, så är det ganska lätt att se vad det är. What? Det är ett sånt papper i där. Ja, du kan vara här. Det kan vara där. Så då får vi blunda och sen ta en lapp. Så jag försöker inte göra det för äckligt ifall vi ska spotta ut det. Vi kanske ska gå ut till kameran. Ja. Men ska jag börja ta en lapp? Okej. Okej, jag ska bara shake them up. Jag känner att det kommer bli toothpaste första eller rubber blue. Och här är, jag kan säga alla färger eller smaker. Smakerna är stinky socks eller tutti frutti, ruttet ägg eller smörpopcorn, kräk eller vad blir peach? Persika. Ja, persika. Burger eller snorkråka eller saftigt päron. Typ gräs eller? Nyklippt gräs eller lime. Eller lime. Sen den godaste, tandkräm eller blåbär. Ja. Och sen hundmat eller chokladpudding, bebis någonting och kokosnötter. Det. Det är typ sådana här våtservetter. Så här är den första. Det är sådana här kommer till toothpaste. Jag tyckte jag så. Ja, det är den här. Baby wipes or coconut. Holy God. Alltså, våtservetter eller kokos. Jag gillar inte båda, men ändå. Jag tar den. Ja, det är den vita. Okej. Tre. Men det där är inte den vita, det är. Nej. Det där är den. Ja, skit. Tre. Två, ett. Kokos! Jag med! Mm. Jag gillar inte kokosnöt, men det smakar i alla fall bättre. De här kan vi bara skita i. Ja, vi tar dem sen. Ifall vi vill. Men det var ändå inte gott. Mm. Alltså jag gillar inte direkt så mycket kokos, men det var faktiskt gott. Jag ska bara tillkara lite för att Axel är lite på sidan här. Kokosnöt var inte gott. Jag tyckte att den var. Men små. Okej, nu får du ta en lapp. Bara blunda och ta en. Åh. Booger. Juicy pear or booger. Det är då saftigt päron eller snorkråka. Det är de. Är det? Ja. Vad är det då? Det är lime eller gräs. Jaha. Den. Mm. Det ser ut som jag kommer få bugger. Okej, okay, men. Oj. Tre, två, ett. Päron. Bugger. Jag har bugger. Päron. Okej, okay, nu ska jag ta en lapp. Bara så. Här, var ska du? Var det så äckligt? Det sitter fast mellan tänderna. Okej, okay, jag tror jag såg vad det var. Stinky socks or tutti frutti? Jag ska bara visa vilka fina lappar jag har gjort här. Titta vad fina lappar jag har gjort. Jag övde det inte där. Den, alltså, fast. Den smakar liksom jättemjöligt. Smakar skrot. Stinky socks or tutti frutti? Är det den? Nej, de rosa. Okej. Okay. Tre. Två. Ett. Stinky socks. Den smakar marsipan. Den smakar gammal marsipan. Jag har inte helt sett, men den var inte god. Ska vi pröva en till? Så. Vi måste pröva en till. Så här dåligt smakar mot i Lettland, vad fan? Jag prövar. Jag tänker inte ta en till. Okej,
Okej, jag provar en till. Tutti frutti! Ja, vad fan. Mm. Ja, då är det... Nu får du ta en lapp. Lime or long clippings? Long clippings finns jag var ganska god. Mm. Då är den. Mm. 3, 2, 1. Lime! Yes, jag med! Mm. Fuck you, long clippings! Mm. Åh, vad god. Mm, här det här är typ en av de godaste. Jag älskar lemon lime. Mm, här jag god. Jag tar den här och kollar ifall det är gräs. Det är gräs. Nu ska jag ta den. Fast... Mm. Vad bra att köra på. Canned dog food och chocolate pudding. Jag har aldrig smakat på hundmat, så hur fan blir det här? Hundmat eller chokladpudding? Snälla choklad. 3, 2, 1. Jag blir mjuk. 1. Hur fan gillar hundar det här? Jag fick också hundmat. Jag är i alla fall inte som den värsta pjus för att jag har kräkt sen. Nej. Jag tar den här chokladpuddingen om det är okej. Okay. Okej. Okay. Tror du var hundmat? Hundmat. Ja. Vad fan. Det är inte snällt. Ja, nu får inte jag konferens längre. Nej. Ja, ja. Nu ska Axel ta lamm. Toothpaste, snälla. Nej, det blev den orange, tror jag. Barf or peach? Oh, fuck, det är inte... Mm, mitt. Jag vill inte. Jag vill inte. 3, 2... Vänta. Jag ska vara lite också. Snälla, I fucking believe. Okej. 3, 2, 1. Peach. Yes! Mm. Mm. Oh. Jag provar den här. Det här var peach. Den förra blev barf, men den här var peach. Okej, okay. Toothpaste or berry blue blir det. Jag ser att den är blå, den här lappen. Jag fick toothpaste nu i den senast. Mm. Nu smakar inte lika dåligt när jag var där. Så, toothpaste, berry blue. Oh. 3, 2. Men vänta, det där är toothpaste. Bara kör. 3, 2, 1. Toothpaste. Ja, blåbär. Smaka mint. Blåbär. Men den var ändå så dålig, jag kan klara mig på den här. Vi provar den till. Oh, yes. Jag fick blåbär igen. Vad är oddsen att jag får en dålig då? Mm. Så, nu är det bara en kvar och det är rotten egg och buttered popcorn. Så det här är buttered popcorn, så jag den. Fast buttered popcorn är jätteäcklig. Ja, för att det är bättre än ruttet ägg. Mm. Yes, buttered popcorn och rotten egg. Ja, jag får väl ta den här som ser så konstigt ut här. Alltså, jag tror bara... Jag tror att den där kommer vara buttered popcorn. Jag har bara fått buttered popcorn, men... 3, 2, 1. Popcorn. Tror jag. Alltså den är inte god, kan jag säga. Jag fixar det. Jag tror att det är smörare popcorn det här, men den var inte god. Så jag fixar det här. Det kändes
Så jag skulle kräkas. Det kom typ upp hit som bara, nope. Mm. Ta din sista. Efter den här challengen så kommer vi göra Warheads challenge också. Fast den kommer nog inte vara lika svår. Nej. Den kommer nog bara göra lite mer ont kanske. Om det är så pass surt. Mm, som alla säger. Mm. Men vi säger hej då och jag tar den sista sån här booger or juicy pear. Gick det bra eller dåligt? Det var snorkråka. Hej då! Kasten i skiten. Hej då. Axel, hej då. Hej då. Hej då. Hej guys. Så, vänta, zooma kanske lite.